throws never for fake. Nej! Du måste ha sett. Ja, och så noscope. Du kan. Nej. Vad är det han har kan? Okej. Jag har hört att vi borde bara sluta med det. Jag har hört att irländare säger irländska terrorister waterboarding. Jag har I'm ready! De är över mig, på min. Nej. Och nu kommer vi natt. Eller, och nu kommer vi natt. Men vad? Nej! Ta den att döda. Nej men du behöver sitta här. Nej du behöver sitta här, fy fan! Det är någon där! Nej! I'm gonna take a headshot. Because my love is too great. Helvete. Ja, bam. Gotta go get bomb. Nej, nej, nej. Tappa kolan på golvet. Fan vad gött. Get nej. Bomb. Ja, det skit jag i för nu klatschar jag. Det får det, klatschar, det blir mögel i golvet. Helvete, den var ju halvfull också. Alltså. Kjellvar, nästa gång så måste du ducka lite snabbare. Annars blir det i skallen. Kjellvar, visste du att föräldrar, de är som toast. Om båda är svarta har man inget att äta. Lämna mitt i boende. Alibi. Håll käft. Det är A. Ja, men vad? Är det Alibi? Håll käft. Var det bomben där? Nej, nej. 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 Vad? Nice try! Nice try! Åh, Hilver! Opa, can you drop me, please? Yeah, what do you want? I'm drinking coke. Okay. There you go. Yellow, listen to me. Yellow, listen to me. Yellow, please listen. Fuck off. Han skrev allting på oss. Åh, nej! Åh, CS coach, ingen lyssnar. Bård och vinner alltså. Du... coach. Ja, men titt nu. Ja, titt nu. Titt nu. Ja, jag tittar. Titt nu. Titt nu. Titt. Jag tittar. Det är den där stort. Oj, oj, oj. Nej! Nej! Åh, jävla vad skräck. Nu blir jag utkastad. Och så stod det. Oj, oj, oj. Åh, men Bob, spela Happy Wheels. Happy Wheels? Ja. No. Hur fan går det an då? Kan jag få 3 one-taps dock? Alright. Alright. Oj. Rankar du då jävla för kuk. Men du, håll käften. Ja, du, vad har du? Du har typ 8 win streak nu. Du har 16 win streak. Har du inte rankat än? Nej.